Det här är GeoGuessr och idag ska vi gissa i vilket land ligger detta McDonalds fem gånger? Ja hur många, hur många var det? Det är fem McDonalds Fem McDonalds! Och McDonalds den här gången ligger här och jag vet inte vilket land det här är men det är något språk jag inte riktigt känner igen här Nej det här känner jag inte igen Kan vara... Jo men jag tror... ja kanske känner igen det här språket Man får gå runt lite Fick man. Ja man får kika runt. Kan man ju titta lite på taxibilen om det står ja, något roligt på dem? Jag vet vart det här är någonstans. Ja okej. Okay. Ah, ja Nu känner jag igen språket. Det, var, det där! Ett. Det kan ju vara så att jag vet vart det här ligger. <laughs> kan du den här stan också? Har du varit där? Den här stan kan jag faktiskt. Ja det här är jag väldigt beröst i. <laughs> ja. Så att det här, det här, jag sätter en den så här direkt bara. Boop, så färdigt <laughs> Ja fan jag är redo att klicka tror jag. Ja! Uh, jag, jag kör där, okej! Okay. 3,2,1, yes! Okej, okay, det var inte alls samma. <laughs> jag, jag tänkte Grekland först för att jag såg grekiska bokstäver. Jag, jag så oh. <laughs> Men sen så... Han fick 300 meter ifrån. Du tog också i Moskva eller? Nej, ja, jag tog mitt i Aten. Du tog Grekland? Ja för jag tänkte, ja, jag tänkte Grekland först som sagt. Och sen såg jag krylliska bokstäver. Och så såg det ut som Ryss Ryssland. Ja, men de, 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 de har ju lite såna eh, konstiga Ja men typ såhär ett, ett E som upp och ner eller så, Och sen stod det så. 'Invest in Greece i en busskur och på Jaha. bussen stod det såhär eh, Athens sightseeing' Of course! Okej, okay, mm. vi tar nästa då! Nu är revansch här. det revansch Nu ska vi kunna, vart ligger det här McDonalds? Det här? Nu ser man ju Nu ser vi vad <laughs> det är för bokstäver <laughs> nu ser vi. men vilken stad det är, det vet man inte Jävla ja, vad Jävla, många, vilken byggnad Vilka amerikanska grejer de har, Victoria's Secret, Sara är ju svenskt Topshot. sa, Jaha den Sara. Ja. Vilken jävla space byggnad då. Den var jättecool. Det här, äm... ja, det det, det, det här ja. måste ju vara... Massimo Dutti. <laughs> <laughs> ja men det här är ju faktiskt, det, det där kan vi ju. <laughs> ja, det, ja, här fick man inte röra sig nej. nej. Ja jag klickar. Ja, eh, jag tar... <laughs> tar den här. Jag tar... Där tar jag, ja. Där tar jag tar det. Ja, jag har, jag har klickat. Ja. Ska vi se, vart kommer du då? Yes. Ja fan, jag fick 11 kilometer ifrån! Ja, jag tänkte vara lite utanför boxen och tog Sankt Petersburg istället. Ah, du tänkte så! Vart fan ligger ja, den tänkte... stan då? Upp till vänster DÄR Sankt Petersburg! Okej okay, okej, okay. ja Jag tänkte jag, jag vill inte vara så jätteobvious och ta Moskva för det är säkert inte så lätt men det var det tydligen Jag tänker mig att Moskva är såhär FETT! Det är bara BAUUUU! de vill vara i USA fast de, de ska vara ryssar Ja, ja precis Det ska se det... rikt ut fast det inte är det <laughs> <laughs> Ja så de bara är skyldiga hela världen pengar ja, ja då kör vi uh, Next Round där då Next Round Åh! Gas Gaisano Grand Kejsano, här var det tight! Det var Hm. Mm. Det här påminner mig om ett... Ja? Ett land, men jag tror inte att det är det Nej, de har ganska dålig hållning en del såg jag. <laughs> dålig hållning. <laughs> Okej, okay, jag vet språket. Okej. Okay. Det verkar vara... Jag, jag kan gissa vilket språk det är men jag vet inte Det verkar vara tvåspråkigt det här ja, Mycket står på engelska Ja, ja precis Equip your child with the right skills <laughs> <laughs> Equip? <laughs> det är som ett i egenskapligt rollspel Man sätter det är som på Som <laughs> en ryggsäck Ja, <laughs> ah, just det Det var väldigt mycket engelska här faktiskt Jag ser nästan bara engelska Undra, men då måste det nästan vara det jag tror att det är ändå. Först... Ja. Metrobank låter ju otroligt engelskt. Det här är väldigt, väldigt trång stad. Jag tror ju att jag kan gissa vilket land det är i alla fall. Redan? Vill du, vill du inte kika ja. lite mer? Land är jag rätt övertygad om vad det är. Men, ja. Det är men inte jag. Men stad har jag ingen aning om. Nej, jag måste, fan. Det... Och kom jag... in i Jag funderar på om det är det jag tänker på. Jag funderar på om det är det jag tänker på. <laughs> du funderar på om det är det du funderar på. Jag tror jag gissar här faktiskt. Vi går till dit. Och... Det ser inte ut som en jättestor stad det här. Nej. Eller så är det liksom bara ute i änden på en storstad. Det vet man ju inte. Ut igen, ser... min, ut igen, min Det ser inte superstort ut men det är väldigt tajt ändå. Vet Med du vad, folk. jag ska faktiskt dissa här bara. Jag... Ja, jag tar en... Ta den här staden, den här ser ut att vara lagom i storlek. Ja Jag tror det är där. Okej, okay. uh, ska vi klicka? Ja! <laughs> Då kör vi. BAAA! Oooooh! Oh, jävlar! Rätt land fick jag i alla fall! Filippinerna! Ja! För att i Filippinerna så pratar de väldigt mycket engelska. Ja, jag tänkte Indien för där är det också väldigt mycket engelska. Ja De har ju nästan två språk där. Jo, de är väldigt bra på engelska men det är ingenting som typ står på engelska så Filippinerna är ju... De har ju varit så av USA under krigen. Ja, Filippinerna har jag aldrig hört någonting om någonsin Någon nyhet eller något alls. Jag kan säga Tulugna sova nu det nu Titi Bajag. Liten pung tror jag. Det är brorsan som har mig. <laughs> Ja! Jag tror det i alla fall. Ah, ja, okej. Okay. Eh, 479 kilometer kommer jag ifrån. Ja, ah, 5278. <laughs> okej, <Okay. Extra> round. <laughs> Vart är det här McDonalds? Oh, vad snett det var. Det här var jobbigt snett. Det här ser ut som Sverige. <laughs> jag vet, vilket land det Det där var roligt. <laughs> är det Sverige? <laughs> Visst är Sweden? <laughs> ja. <Det> Vad snedbild <laughs> Jättesnett! <laughs> Och så ser man bilen de har tagit bild med, tyckte jag var roligt. De har gjort ja. i taket för att eh, dra ner sladdarna från extra ljus. <laughs> <laughs> Just det, man får inte gå här eller nej, Just det Men eh, jag är redo att gissa, det är bara Vad att jag ska veta vart i landet det här ligger. Jag gissar ah. ju på att det är... Ja, ah, nu vet jag ju vilket land det är. Ja, ah, du såg text kanske. Ja, jag såg en, en liten text där som ja. var väldigt avslöjande. Ja, vilket språk. Säga och säger är inte alls det. <laughs> Om man kunde gå, gå in till drive-inen? Drive-inen? Man kunde klicka in till, <laughs> till drive-inen. Hur fan gjorde du det? Jag hittade den. <laughs> Lossnar du ifrån bilen alltså? Ja, jag är inne med den gula bilen. Det är samma bil. Han sitter med sin, ja. sin kamera här. <laughs> Men jag klickade på, på driven. Vad fan? Alltså han har liksom tagit kort här på... Det kommer jag Ja nu! Fan vad dumt! Jag kommer inte loss från driver men jag får vara här nu. är ja, roligt! Jag, jag, jag kan klicka. Ja, jag drar en... Jag drar en där. Så. Ja. Yes! Nej! Vad Tallinn? Vadå Tallinn? Finska i Tallinn? Ja det gör de ju. Han... Polan och Pyret stod det ju där jag också Jag hade glömt bort att Tallinn fanns <laughs> <laughs> Nej men Polan och Pyret i Tallinn! <laughs> ja! <laughs> Vad är det? Vad är det med människa för människa? Ja, det är väl massa uh, finlandssvenskar och svenskar som är runt över där tror jag Ja det är ju väldigt nära Ja menar, Men ändå <laughs> Burgeri. Jag ska sluta gissa på så här andrahandsstäder. För nu, nu tog jag inte Helsingfors. Ja, nu klickar jag på nästa. Ja det var en kvar. Ja. Och ja! Jag vet vilket land det är. Ja, och du vet vart det här ligger i landet också. Jag tror att jag Det ser ganska stort ut. Det verkar vara en storstad under byggnad. Ja, jag vet vilket land det är. Ja. Är det Finland? Det här är faktiskt inte Finland, det här är Estland. Ja, okej. Okay. Man får inte glömma Estland. Nej, Tallinn. <laughs> <laughs> ja. <laughs> eh, okej, okay, nu ska jag bara klura ut vart det här ligger. Ja, jag drar en mild, mild gissning. Oh, herregud, vart fan ska jag klicka nu? Så är det enda gången som det inte är där nu, garanterat. Ja men vart fan ligger det här jävla skitlandet? Jag vet ju att det finns. Men vart det ligger? Du har inte klickat va? Nej jag har inte klickat på guess, jag har satt en markör. Okej, där! Jag hittade det! Okej. Hoppas nu inte att jag har helt fel, men det tror jag inte. Måste ta en... Jag är väldigt säker på att jag har rätt här. Där. Ja, jag är redo! Jaha, då kör vi då! 3, 2, 1, KÖR! Två kilometer ifrån! 3,6! Åh, oh, Auckland <laughs> Ja! Åh, <laughs> oh, du hittade också nya zeeland-skylten där. ANZ oh, det... Ja, oh, precis. Fy jag fan. tror vi fick jättemycket poäng den här gången. View summary och game breakdown. Eh, 18 758 fick jag och du fick 17 327 så det blev jävligt lika. Ja, och det vart väldigt mycket. Så här mycket poäng om vi inte fått förut. Nej, det är sant. Du vill lägga under 10. Ja, det är kul! Det här... Geogas är ju hur kul som helst. Ja och det, det är allmänbildande ja, visst, man lär sig, även om man tittar bara så kan man lära sig vart det ligger ja. och så ja. skriker folk på en på skärmen för att man... <laughs> När man har, uppenbarligen har fel Ja som när jag, när jag klickade i, i Moskva och det var i, i Grekland <laughs> <laughs> Ja, ungefär då ja Ha det bra vi ses imorgon, Hej bra.